När man släpper så här långt, då har man släppt det för långt. Det är skitsnyggt. Tjena, jag heter Leffe, jobbar på Sandå. Idag ska vi snacka om fönster och vikten av att ta hand om sitt fönster. Det är inte enbart utseende, utan vi måste även tänka på energi inne i huset. Ett dåligt fönster som mår dåligt släpper ut värmen inifrån så att vi får ett sämre klimat inne i huset. Så se till att ta hand om fönstret. Och de bästa fönstren ni kan tänka er, det är de här gamla fönstren vi ser bakom oss. Som har riktigt kärnträ som är fett i sig självt från grunden. Det är inte bara att åka till en byggvaruhandel och köpa lite färg och måla på färg på fönstret. Utan det kräver faktiskt lite kunskap, för att annars kommer de här fönstren att ta stryk och bli dåliga. Fan, det här är skitkul. Måla fönster är riktigt kul. När man släpper så här långt, då har man släppt det för långt. Så det här blir kostsamt. Hade man tagit hand om det här för 5 år sedan så hade det kanske klarat sig. Bottenstycket på karmen har börjat fått snitningar också, men det kommer nog klaras efter lite kärlek från grabbarna som är här. Anlita gärna proffs som kan det här. Vi är jätteduktiga på att ta hand om fönster.